Hej! Vad roligt att du är här. Tycker du om sagor? Jag med. Jag älskar sagor och det gör Bicke också. Ska vi läsa en saga? Häng med nu. Har du någon gång undrat hur man tar reda på om någon verkligen är en riktig prinsessa? Det kan jag berätta för dig i sagan om prinsessan på ärten. Det var en gång för länge sedan i ett land som ligger långt borta. En kung och en drottning med sin lille son. Ja, han var inte så liten längre. Och kungen och drottningen började bli gamla och ville därför lämna över kronan till sin son prinsen. Så han skulle bli landets kung. Det var bara ett problem. Prinsen hade ingen fru. Så vem skulle då bli landets drottning? Kungen pratade med sin son och prinsen lovade att han skulle rida ut i världen för att leta efter en fru. Drottningen sa till sin son att det måste vara en riktig prinsessa och det lovade prinsen att tänka på. Han red ut i vida världen för att leta efter en fru, men ingenstans fann han henne. Efter att ha varit hemifrån länge återvände han hem och han var jätteledsen. Även kungen och drottningen blev ledsna. Prinsen sa att så fort han funnit någon som han trodde skulle passa så visade det sig att det inte var någon riktig prinsessa. Så en kväll när kungen och drottningen och prinsen satt framför brasan och spelade monopol utbröt ett fruktansvärt oväder. Det åskade, blixtrade och regnet öste ner. Det blåste upp till en riktig storm. Vilken tur att vi är inomhus och har det varmt och skönt, sa kungen. Just då hördes ett väldigt bultande på slottsporten. Vem kan det vara som är ute i det här ovädret, sa drottningen. Strax därpå kom en betjänt in i rummet och meddelade att det stod en fruktansvärt våt och eländig flicka ute i hallen. Hon säger att hon är en prinsessa. Drottningen följde med betjänten ut i hallen och där stod en ledsen flicka som undrade om hon kunde få ligga över på slottet en natt. Hon berättade att hon gått vilse när det hemska ovädret hade brutit ut. Drottningen frågade, är du verkligen en riktig prinsessa? Ja, det är jag, sa flickan. Drottningen lovade henne att hon skulle få stanna över natten, men först skulle hon få torra kläder och något att äta. Drottningen själv gick för att göra i ordning gästrummet. Hon bad tjänarna snabbt hämta 20 madrasser och 20 lakan och 20 täcken. Sen bäddade hon sängen. Men allra underst la hon en liten ärta. Dagen därpå frågade de flickan hur hon hade sovit. Fruktansvärt dåligt, sa flickan. Det var som om det hade legat en stor knöl i sängen. Jag är alldeles blå och brun över hela kroppen. Då såg drottningen mycket nöjd och glad ut. För det måste ju vara en riktig prinsessa. Som har ett så ömtåligt skinn så att hon kunde känna den lilla ärtan genom 20 madrasser, 20 lakan och 20 täcken. Då frågade prinsen om prinsessan ville gifta sig med honom och det ville hon gärna. Sedan blev det bröllop och så levde de lyckliga i alla sina dagar. Undrar du vad det blev av den lilla ärtan? Jo, det kan jag tala om för dig. Den kom till ett museum och har ingen tagit den därifrån. Så finns den kvar där än idag.